Hej allihopa, Sten Nordin heter jag och är Stockholms finansborgarråd. Och jag har den stora glädjen att hälsa er välkomna hit till Stadshuset och den vackra rummet Tre Kronor. Där vi nu med spänning ska få veta de 19:e pristagarna i Polar Prize. Och för andra året så offentliggörs detta här i Stadshuset. Vilket jag tycker är väldigt roligt. Vi har ambitionen att Stockholm ska vara både en kulturstad och en nöjesstad i världsklass. Och Polar Prize bidrar i hög grad till att göra svenskt musikkunnande och musikintresse världsberömt. Och det är jag väldigt glad för att det äger rum här i Stockholm och i Stadshuset. Så än en gång, hjärtligt välkomna. Och med de orden så lämnar jag över till ordföranden Lennart Wiklund. Varsågod. Tack så mycket. Jag heter alltså Lennart Wiklund och är ordförande i den stiftelse som har att förvalta och se till att priset delas ut under de festliga former vi försöker göra. Jag vill först tacka Stockholms stad för att få vara här, för vad passar bättre än att berätta om världens vackraste musikpris i Stockholms vackraste rum. En sån här dag är det fantastiskt att få vara här. Priserna som vi snart ska tillkännage bestäms inte alls av styrelsen. Det skulle vara väldigt trevligt att kunna få ta åt sig lite äran av det, men det kan jag inte. Utan vi har en prisnämnd som är helt oberoende och alldeles strax ska Alfons Karabuda som är ordförande berätta om årets pristagare. Vi har också här med oss idag från prisnämnden som ni kan träffa och prata med om ni vill. Kim Hedås, Nutte Hultman, Anders Andersson och Johan Ekelund. Har vi lite tur så kommer också Ann-Sofie von Otter springande direkt från USA Arlanda genom dörren. Får se om hon hindrar eller om askan har hindrat henne. Polarpriset bygger på en vision som Stig Andersson hade om att musik känner inga gränser. Musik spränger gränser, skapar inte gränser. Och det har vi försökt jobba och haft som huvudspår hela tiden, leva upp till hans vision. Och ett pris är aldrig större än dess pristagare, så att innan Alfons nu ska berätta om årets pristagare ska vi titta och komma ihåg lite vilka som faktiskt har fått priset hittills. The Polar Music Prize pristagare 2010. Först några ord om hur vi har gått tillväga dock. The Polar Music Prize ges i enlighet med Stig Stickan Anderssons riktlinjer för betydande insatser och kan avse alla områden inom musiken. Och genom att vi samtidigt belyser två helt skilda musikaliska gärningar men ändå väldigt tydligt ser gemensamma nämnare så bygger vi broar över musikaliska genrer. The Polar Music Prize prisnämnd har under året arbetat med ett stort underlag av möjliga pristagare. Och genom ett internationellt samarbete med en internationell nomineringsprocess har vi fått in ytterligare nomineringar från ett antal länder. Prisnämnden representerar precis som pristagarna olika musikaliskt ursprung. Och arbetet har, skulle jag säga, präglats av främst två saker. Lyhördhet och envishet. Envishet i att fortsätta sökandet efter möjliga pristagare trots att man framför sig har många oomtvistliga musikaliska karriärer att välja bland. Envishet också i att framföra sina argument inför en svårflörtad prisnämnd, skulle jag vilja säga. Sen har vi lyssnat på goda argument, men främst har vi lyssnat på bra musik. Och enhälligt kommit fram till att The Polar Music Prize 2010 skall tilldelas. Once upon a time in Italy, a man revolutionized the art of film music. Ennio Morricone began to compose music for films in the early 60s and has since then composed music to more than 450 films and TV productions. Dico, sono affezionato a tutti perché tutti mi hanno
dato un tormento creativo. Throughout his career, he's worked with some of the world's most prominent directors. Yet he's most famous for his close collaboration with director Sergio Leone. Leone aveva l'abitudine di farmi registrare le musiche prima. Poi gli è venuta l'idea di far ascoltare agli attori mentre girava le scene. E quindi ho scoperto che questo ne aiutava gli attori ai movimenti che dovevano fare. Well, look who's back. Among some of the bold elements that Morricone introduced in his film scores was the use of non-musical sounds. He often used vocals and wordless chorals as instruments. But what's most remarkable is his ability to amplify the plot and drama through the interaction of image and sound. Questo elemento di collaborazione è il tempo, la temporalità. Quindi il tempo, la durata dell'evento musicale si sposa con la durata dell'evento cinematografico. All of Morricone's work has not been for the screen. Throughout his career, he's also composed over 100 pieces of music for the concert hall. The Polar Music Prize 2010 is awarded to Italian composer, arranger, and conductor Ennio Morricone. Ennio Morricone's congenial compositions and arrangements lift our existence to another plane, making the mundane feel like dramatic scenes in full cinemascope. In 1964, Ennio Morricone scored the soundtrack for the Western A Fistful of Dollars, but budgetary constraints prevented him from using a full orchestra. Instead, he built up a brand new kind of music that set the tone for half a century of film music and inspired and influenced a number of musicians in the spheres of pop, rock, and classical music. È una cosa che mi entusiasma e anche mi commuove per la grandezza e l'importanza di chi l'ha avuto prima di me, che sono dei musicisti di grande levatura. E quindi io sono tra questi musicisti e questo mi onora moltissimo. Verkligen en fantastisk kompositör vars musik, skulle jag vilja säga, till och med när man från början ibland väcker den då ett frågetecken kanske, men mot slutet känns den som alltid helt självklar. Ennio Morricone meddelar också att han med glädje närvarar vid prisceremonin den 30 augusti och innan dess även vid en mottagning den 13 juni som hålls till hans ära på den svenska ambassaden i Rom.